Ja, då är vi här i Mosthorpsparken och håller på att avsluta Ovabucklan. Ovabucklan är ett gäng tävlingar för treorna. Det startar första dagen i trean med den första tävlingen. Och så är det ett gäng småtokiga tävlingar under året. Det är inte den som är starkast, snabbast eller så som vinner. Det är ett jättebra initiativ av lärarna och skolans styrelse, för att det stärker verkligen sammanhållningen och gör det sista året väldigt roligt. Och det släpper lite fokuset på betygshetsen och ja, men alla krav man känner att man har på sig själv och har bara kul. Det är många klasser som kommit till oss i slutet sen och sagt tack, för det kändes som klassen började lära känna varandra ännu lite mer. Det handlar om att bygga klassammanhållning.